Lill Lindfors. Ska vi gå hit först? Ja, välkommen. Det är... Tack. Jag var ganska kort, får se. Ja, men jag har så höga klackar på. Ja, du har det. Välkommen, sitt ner. Tack. Jag visste inte förrän häromdagen att du är finlandssvenska. Finländska säger man då? Ja, eller finlandssvenska. Finlandssvenska kan man säga vilket som. Ja, jag visste faktiskt inte det. Stämmer. När flyttade du till Sverige? Jag var bara 8 år när jag flyttade. Hon kan du nog tala då. Hör du, kanske jag glömt en hel del, men det, jag behöver nog bara vara där i, vi ska säga, 3 eller 4 dagar så börjar jag tala likadant igen. Gör du? Jo. 3 eller 4 dagar. Ja. Och vad du skulle sjunga? Masken Max. Ja, jag ska det? Försöka förvandla mig. Men jag ska vara lite, 7 år sådär. Ja, kan du göra det? Det vi får se. Så. Räcker det med en rosett? Mitt förskor. Så håret, så. Och så är det 7 år. Ja. Och så får kamerakillarna liksom skära här, för det här ser inte ut som 7 år. Nej. Nej. Jo. Det inte. Jag skulle sjunga en liten sång om den lilla masken Max. Nu ska jag berätta om en liten mask. Om en liten mask som heter Max. Lilla masken Max, han var rosig, rund och rask. Ja, han var en riktig lörrig fax. När han hade tråkigt tänkte han kavat. Att jag tar och delar mig och får en lekkamrat. Så han tog och snörde av sin lilla rump. Hela dagen lekte masken Maxen med sin stump. Långa gånger grävde masken hit och dit. Lekte kurra hemma med sin enda. Och sen en dag så försvinner den där ändan. Och irrar runt och leta alla gånger kring. Men när han letade så finner han ingenting. Och då blir han väldigt ledsen av det. Fast sen så gick det en lång tid som det gör när det går tid och det. Och så var han ingen ledsen mera. Ända blev han bjuden på en maskerad. I en liten maska blev han kär. Sköna mask, så sa han, men hon svarade tvärt. Känner inte du igen din egen lilla stjärt? Men barnvisor, är det någonting nytt? Nej, jag vet inte. Den hörde jag. Jag var 13 år första gången jag hörde den här på platta. Jag tror det var Synkopen som sjöng den. Vad säger du? Och sen några år efteråt så kom jag att tänka på den där. Då kom jag inte ihåg texten. Nej. Och då tänkte jag att då var det lika bra att tönta till den på något sätt. Så där, jag var på en fest och så gjorde jag den. Ja. Och sen hände det ett par gånger att folk sa, kan du inte göra masken? Ja. Ja, de har skrivit den, det vet du inte om. Jag vet inte det. Du bara töntar till den. Ja. Så blir det på det där viset. Ja. Du ska sjunga en sång till. Ja, jag hade tänkt det. Du är kabarésångerska nu för det mesta. Ja, för det mesta vill jag inte säga, men just för tillfället är det. Vad ska du bli sen då? Sen vet jag inte, i februari eller mars åker jag eventuellt till Tyskland. Nej, först ska jag ha lite semester i februari. Ja. Nej, men jag tycker det är skojigt att jobba. Den tyska marknaden attraherar verkligen er unga flickor. Ja. Det är bra där. Ja, delvis är det ju en ekonomisk fråga också. Mm. Så det är bra att kunna ha 2 marknader, inte sant? Ja, visst är det det. Trevligt att resa lite. Ja, det är det. Komma till München, inte så dumt. Nej, det tycker kan jag vara inte. Nu såg jag inte så mycket av München när jag var där sist. Men nej, du kanske... arbetade. Ja. Från 7 på morgonen till 12 på natten tycker jag minns jag läste. Det var inte så. Nej, 12 var det inte på natten. Om det stod det i alla fall.
Ja, okej, vi säger det. Det låter bättre. Vad var du skulle sjunga nu? Abraham tänkte, och Jonathan. Ja, det är en liten visa som Beppe Wolger har skrivit. Ja. Och den har jag som finallåt på Hamburg Börs. Ja, Abraham och Jonathan. Ja. Ska vi få den då? Ja. Jag ska dra en låt, och den är sann. Den handlar om en man som var ensam en ibland. Hej, hej, och min sann. Då gick han till stranden, ner till Mississippi strand. Och han fick en idé, sina händer fick han se. Han sa till en hand, goddag, jag ska kalla dig Abraham. Får jag presentera dig, här är Jonathan. Och så var han inte ensam på Mississippi strand. När solen går ner, då hörs musik. Nu olivsnigger folk häver upp ett glädjeskrik. Hej, hej, och min sann. Om man så vågar man ner till Mississippi strand. Om man ser ingenstans kors i en namn som dans. Vi har inget band, men en man vid namn Abraham. Och en annan rytmisk man vid namn Mr. Jonathan. Och då slår vi hårt tack här på Mississippi strand. Låt Abraham slå Jonathan. För har ni våra rytm med vår musik en skrik. Hej, hej, Abraham och Jonathan är våra band. Två specialsteg, ja. Och det ena är som jag brukar köra med nu ibland. Ja. Det ena är så här. Ja. Ja, det är ut mig. Och det andra är lite längre. Så. Kan du göra det här då? Det är specialsteg också. Jag ska ta skon här. Nej, jag vågar inte den här kjolen. Oh, det var nära, det var utmärkt, det var kjolen.